Elena Laxesson och går på fotoskolan i Gamleby i H4 med inriktning reklammagasin. Alltså det startade ganska långt tillbaka med bildarboken. Då man såg andra som fotade och man följde folk och sen så började man blogga och så. Men modeintresset startade i gymnasiet på första kursen där i foto. Så det har jag varit intresserad av i 3 år. En av mina första fotografer som jag lade märke till när jag kom in i modeintresset, det var Richard Avedon. Han är riktigt nice. Och David LaChapelle, också häftig. Men det är ju det är något som liksom, känns som att man aldrig kommer göra en sån David LaChapelle-bild. Han tar ju typ allting i ett skott. Och det händer så sjukt mycket grejer i hans bilder. Som man, han har alltid något att hitta på. Det skulle vara häftigt att ta någon sån typ av bild någon gång. Och olika hemsidor, bloggar, andras bilder, tidningar. Alltså allting kommer inspiration från. Även gamla bilder man tagit eller typ filmer, serier. Whatever egentligen. Även intressanta personer i omgivningen, människor. Det är väldigt inspirerande. En egen stil är väl det man behöver kanske. Det är väldigt svårt, alltså det är en jättesvår bransch, det är ont om jobb och det är dumt att välja den här branschen egentligen. De säger hela tiden att det är ont om jobb och fotograferna kommer dö ut, bla bla bla. Men man ska ändå göra det man tycker är kul, man kan ju inte leva livet efter vad samhället behöver heller. Man ska göra det man tycker är kul. Men väldigt unik behöver man ju vara. Och kanske jobba fram med en egen stil. Men det tar ju ett tag innan man har en egen stil, innan man kan jobba som fotograf. Man behöver bli liksom etablerad, kanske ha lite publikationer och sådär. Men en egen stil och att man är väldigt social. Man behöver kunna ta all typ av människor och sådär. Jag skulle få välja lite. Då skulle det vara antingen kanske en stor kampanj. Något företag som syns, som kanske går liksom worldwide eller i alla fall några stora länder, så här, någon stor kampanj för något megaföretag. Det hade varit riktigt häftigt. Eller kanske om man fotar för Vogue i Italien eller vad som helst, för det skulle också vara kul. Och bara publicera det samtidigt. Men det är en lång resa tills man kommer dit, men det skulle vara häftigt. Att jobba fram inspirationsbilder, göra en moodboard, skriva ut, ta kontakt med dem man vill ha som modell eller någon stylist eller sådär. Och kanske ett ass och så som man vill ha med. Och sen bestämmer man datum, fixar med styling och plats och location och sådär. Sen blir det att man fotar. Innan det så fixar man modellen, men det är självklart. Och sen fotar man, och efter man har plåtat så laddar jag in bilderna. Gör backup på dem, väljer ut. Så här, man kan stjärnmarkera i bridge, så väljer man ut, sen slänger man resten. Och sen så gör jag nyckelord på dem, så man lätt knyter dem. Ungefär så.